Välkommen till kyrkan. Hoppas du är redo, det är söndag kväll. Vi kommer ha en grym gudstjänst. Let's worship. Krossat hjärta till honom. Och det betyder att han ser dig precis som du är. Han vill att du ska komma med allt som du är, allt som du har, och komma till honom. Och öppna din mun och sjunga ditt lov till honom. Så det är min bön för den här kvällen, att vi ska luta oss in på nytt till Gud och få någonting mer av honom. Ge honom av vårt hjärta, ge honom av det vi har. Så Jesus, vi kommer inför dig precis som vi är, Fader. Och vi ber Gud att du skulle komma och ta din plats, ha din väg. Kom med nytt liv, Herre. Vi älskar dig, Fader. Rushing wind, fire of God falling.
revival embers smoldering, breath of God vanish into flame. We need a fresh wind, the fragrance of heaven. Pour your spirit out, pour your spirit.
surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. Yes, I am. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm Jesus, jag tackar dig att oavsett vad som verkar omringa oss, vart vi än befinner här ikväll, Herre, oavsett vad vi tycker har slått läge runt omkring oss av utmaningar, av negativa tankar, av dåliga besked, negativa besked, setbacks i livet, Herre, oavsett vad som verkar omringa oss, Herre, så tackar jag dig för att du har omringat det som försöker omringa oss, Herre Jesus. Herre, jag tackar dig att det finns inte ett ögonblick, inte ett moment i våra liv, Herre Jesus, där vi är övergivna till oss själva och fightas våran egen fight, utan jag tackar Gud att du är med i varje liv, i varje steg, i varje säsong, i varje moment, Herre Jesus. Och Herre, här ikväll så tackar jag dig, Jesus. Jag ber att människor skulle få upp ögonen för att bakom det som försöker belägra oss så står den här av dina änglar, av dina bönesvar, av dina mirakler, redo att invadera allting i våra liv, Herre Jesus. Du är större än allt. Du är större än våra utmaningar. Du är större än våra setbacks. Du är större än allt vi går igenom som mänsklighet, Herre Jesus. It might look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. I Jesu namn vi ber. Amen, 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 amen. Tack teamet. Vi ska sjunga den här sången om en liten stund igen, men jag ska läsa ett Guds ord först då, så jag kan få min bibel. Och vore det grymt. Välkommen till andra kvällen, söndag kvällen, One Hour of Power, där vi låtsas att vi är i ett rum fullt av människor. Vi låtsas att vi är på Kina teatern en söndag kväll, eller på Trädgården en söndag kväll, eller i Örebro en söndag kväll, eller varför inte i en stor lokal i Jönköping en söndag kväll. Någonstans, eller kanske några år längre fram i någon av våra 10 nya campus här som vi drömmer om att starta. Du vet att bara genom att säga det så finns det så mycket utmaningar som omringar den tanken och omringar den visionen. Men vet du, jag har läst i Guds ord att Gud är en Gud som när vi är omringade av utmaningar så har Gud omringat det som försöker omringa oss. Det är bara att vi inte ser det. Vet, i livet så finns det så mycket som vill hindra oss, och så mycket saker som vill ge oss setbacks i livet. Och Paulus, han pratar om det i sitt liv. Han säger att i mitt liv så finns det en kamp. Men Paulus, han säger att vi,
vi är inte tvungna att välja den kampen som presenterar sig för oss. Så det jag upptäckt på 45, snart 46 år i livet är att de flesta människor tar den kamp de får. Men hela grejen med Gud är att det finns mer än den kamp som livet ger oss. Det finns en annan kamp som handlar om att fortsätta att hålla fast och tro på Gud. Och ibland så är kampen för att följa Gud och hålla fast i hans löften tuffare än vad det är att ta den kampen som livet vill ge oss. Men vet du, den kampen som vi engagerar oss i, den får vi fightas på egen hand. Men den kampen och den utmaning som Gud har kallat oss till, den har han redan vunnit åt oss. Och Paulus, han säger i andra Timoteusbrevet kapitel 4, vers 7, han säger: jag har kämpat min kamp väl. Vet du vad jag älskar med Bibeln? Vet du vad jag älskar med Gud? Jag älskar att Gud inte någonstans säger: hej, kom till mig så blir livet rosa. Jag gillar inte ens rosa, men då blir livet liksom, det blir bomull, det blir Gröna Lund, det blir Paris i jul, allt blir skönt. Gud vet vilken värld vi lever i. Tills den dagen han kommer och hämtar oss till himlen där allt är perfekt. Han vet att även med evangelium så lever vi i en brusten värld. Och vi lever i en värld som kommer göra allt vi kan för att våra liv inte ska bli det som Gud har tänkt att den ska bli. Och även om Jesus kom som den stora återlösaren, som den stora återställaren för att ställa allting till rätta, så lever vi i en värld som kommer göra allting för att dra oss tillbaks till det vi en gång föll till. Men Paulus, efter att han har mött Gud, i Apostlagärningarna kapitel 9, så möter han Gud på vägen till Damaskus så mäktigt så han ser att det är som ett stort ljussken. Han ramlar av sin häst och där står Gud och pratar med honom. Efter det så byter Paulus kamp. Innan har han fightats för att hitta kristna. Fängsla dem, döda dem, tortera dem. Vi läser om hur han orkestrerade steningen av Stefanus, en av Herrens lärjungar, en av dem som Gud använde. Och Paulus, Saul som han hette då, han leder den. Hans kamp är att utrota alla de som följer Jesus. Men efter han möter Jesus så slutar han inte att ha ett mission i livet. Han slutar inte att kämpa. Han slutar inte att anstränga sig. Han byter bara kamp. Se, här är problemet för en del av oss. Vi möter Gud men vi fortsätter med våran gamla kamp. Och vi undrar varför Gud aldrig någonsin sätter oss fria. Och det är för att vi har inte förstått att när Gud sätter oss fria så ger han oss ett nytt uppdrag. Och hans kraft och hans löften och hans purpose är kopplade till det som han har kallat oss till. Så Paulus, han säger: jag har kämpat min kamp väl. Jag har sprungit klart mitt lopp och jag har bevarat tron. Engelska översättningen säger: I have fought the good fight. I have finished the race and I have kept the faith. Paulus säger att han har förstått vilken fight som var hans fight. Sin del, vi är bara involverade i fighter. Vi lever i en värld som fightas, som vill bråka, som vill slåss, som vill kampa. Men det finns en fight. Det finns en kamp, det finns en kallelse som Gud har kallat dig till. Och där kommer du hitta ditt syfte och ditt purpose. Där finns den kraft som Gud har lovat. Det finns fighter i livet som vi inte kan och som vi inte ska undvika. Men det finns fighter i livet som vi kan och som vi ska undvika. Har du träffat någon? Och om du sitter med dem i soffan så titta inte på dem. Har du träffat någon som lever för konflikt? De får energi av konflikt. Vet du, en del människor, de har levt så länge i konflikt så de vet inte hur ett liv utan konflikt är. Så till och med när det inte finns konflikter så skapar de konflikter, därför att konflikt är ett normaltillstånd. Det har blivit ett normaltillstånd. Om man går in i rum och man letar efter någonting att starta en konflikt över. Man letar efter någonting att störa sig på. Man letar efter någonting. Det är fantastiskt. Jag älskar sociala medier. Jag älskar att vi kan sända online. Men vet du, 99,9% människor är så uppmuntrande för det vi gör och för det jag predikar. Men vet du, det finns kan finnas människor som kan höra en predikan som pratar om att Gud är god, att Gud är för, och störa sig på en liten grej av en attiralj på kläder så mycket så att det överskuggar ett helt gudstjänst. En del människor, de är liksom födda ur fight, födda ur kamp, födda ur konflikt. Det finns säkert en psykologisk term på det.
finns säkert en psykologisk liksom filosofi för hur det är. Jag säger inte att det alltid är enkelt, men vet du, om konflikt är ett normaltillstånd som vi letar efter bara för att känna att vi har någonting att fightas för, så är det fel fight. Men vet du är skapad och kallad till att leva, till att utkämpa den goda kampen. Och det är den kampen som Bibeln säger inte genom någon människas styrka eller kraft ska det ske, utan genom min ande. En del människor, de är engagerade i fel fight. En del människor, de har bara helt checkat ut ifrån fighten. Deras mål är att göra livet så enkelt, så lätt, så fiktionsfritt som möjligt. Men kan jag få säga till dig att Bibeln har inte kallat oss till att leva ett liv som bara ska vara så enkelt och så fiktionsfritt som möjligt. Nej, Bibeln har kallat oss till att kämpa trons goda kamp. Att stå upp för det som är orättvist. Att ge röst till dem som inte har någon röst. Att kunna se mörker rakt i ögonen och ändå tala hopp och liv och ljus rakt in i det. Att fightas mot vårt eget kött, mot våra begär, mot vår egoism, mot vår självupptagenhet, för att leva liv som är reflekterande av Gud, för att fightas för att orka ge kärlek där vi inte får kärlek tillbaks, att ge nåd där vi inte får nåd tillbaks. Paulus säger, jag har kämpat min kamp. Och när han står vid slutet av sitt liv så vet han vad hans uppdrag och vad hans kamp var. Han kallar det för trons kamp. Han säger att han har bevarat tron. Jag predikar om Jakob. Det känns som jag har predikat om honom i flera veckor. Men jag har läst mycket om Jakob. Isaks son. Abrahams sonson. Det är intressant med Jakob. Därför att han valde en fight mot Esau. Han lurade Esau, sin bror. Han valde en fight med Esau. Han vann fighten, men han förlorade allting. Därför att det var fel fight. Han tog en fight med Esau om förstfödelserätten som var Esaus. Han lurade honom. Han tog en fight av mind games och han lurade Esau. Han vann fighten, men han drevs bort till ett liv i exil. Du förstår, ibland när vi tror att vi vinner så förlorar vi. Ibland när vi slåss med näbbar och klor för någonting som vi vill ha eller någonting som vi tror att vi måste ha, så kan vi vinna fighten men vi förlorar kriget. Många år senare så väljer Jakob en fight med Gud. Han förlorar fighten med Gud men han vinner allting. Hur kan man förlora fighten men ändå vinna? Därför att man var i rätt fight. Vi kan vara i fel fight och vinna den. Men ändå förlora. Men du kan vara i rätt fight och förlora den. Men ändå vinna. Det är Guds rikes paradox. När han kämpade mot Esau så kämpade han i egen kraft för att ta sig det som han ville ha. Men när han kämpade med Gud så brydde han sig inte om vad det kostade honom. För att han hade funnit den fight som han var född till att fightas. Nämligen för att få en relation med Gud. Bibeln har kallat oss till att kämpa mot köttet i vårat liv. Kämpa för människors frälsning. För att kämpa för att följa Jesus helhjärtat även när det inte är enkelt. Och lyssna, Gud, han är också i en fight. Gud är en fight för oss. Och vi kan se i Daniels bok, jag hinner inte prata om det idag. När Daniel ber att Gud ska gripa in i en situation. Och han ber i 3 veckor. Till slut så kommer Herrens ängel till honom. Och han säger, hej Daniel, jag vet att du har bett i 21 dagar. Gud skickade mig samma ögonblick som du bad. Men du förstår, försten över Persien, det osynliga, det onda, försökte stå mig emot. Det tog mig 21 dagar att fightas. För att ta Guds mirakel till dig som du har bett. Gud är en konstant fight för oss. Och du kan säga, Andreas, jag har bett men inget har hänt. Du har bett men du har inte sett det än. Men bara för att du inte har sett det så betyder det inte att Gud inte har startat det som han har sagt han ska göra. Men du förstår, vi måste committa oss till samma fight som Gud är. Gud är en Gud som fightas för dig. Om du idag känner att du sitter på en plats där du säger, Andreas, jag har ingenting kvar i mig. Min vän, Gud är i din ringhörna.
Som en boxare som är i sista ronden och som känner, jag kommer inte klara att stå. Jag kommer bli knockad ut, och kanske känner du att livet har knockat ut dig. Men vet du vad? Det finns en till i din ringhörna som säger, hej, gå och sätt dig. Jag tar sista ronden, jag fightas för dig. Men vi måste förstå vilken fight som vi ska lämna till Gud. En av mina utmaningar är att jag tar de fighter som Gud har sagt han ska ta. Och jag duckar för de fighter som Gud har kallat mig till att ta i mitt eget liv. Om vi tar fighten som Gud har lovat att han ska ta, då får vi kämpa i egen kraft och vi kommer förlora varje gång. Jag tänker att det bästa för en fiende som slåss mot någon, det är att få dem han fightas mot och börja fightas mot varandra. Jag tänker att det finns så många olika fighter vi kan ta i livet. Och hade jag varit fiende så hade jag jublat varje gång. Människor som säger sig älska Gud väljer att fightas med varandra istället för att fightas för det som Gud har kallat oss till. Och jag har bestämt mig för att inte lägga en dag, inte en timme, inte en sekund på att fightas med någon annan människa eller kristen eller whatever över saker som inte betyder någonting, när det finns människor i våran värld som behöver dig och mig, som säger, vet du vad, jag orkar inte fightas för mig själv längre. Det är då Gud säger, det är okej, jag har en kyrka här på jorden, jag har min kropp på jorden, och jag ska be någon av dem steppa upp och fightas för dig. Men då vill jag inte att Gud ska göra det och säga, hej, vem kan gå? Jag vill inte vara den och säga, Gud, jag hinner inte, för jag håller på att fightas med någon som säger sig älska dig. Älskar det här. I andra Mosebok kapitel 14 så har Israels folk lämnat Egypten. Och de kommer fram till Röda havet. Och vid Röda havet så är det stängt och faraos armé kommer jagandes bakom. Och Mose, han vet inte vad han ska göra. Det är en fight på väg med faraos armé som är mycket större än vad Israels folk är. Faraos här är rustade med vagnar, med svärd, med vapen. Israels folk har levt som slavar i flera hundra år och precis fått lämna Egypten utan att ta med sig någonting. Och när de precis har kommit ut i Egypten så kommer de fram till Röda havet. Och Mose säger, Gud, vad ska jag göra? Vi kan aldrig vinna den här fighten mot faraos armé. Men Israels folk säger, Mose, hur kunde du leda oss ut hit i öknen för att dö? Vi hade det bättre i Egypten, där hade vi åtminstone bröd. Och Mose, han är förtvivlad. Han står, han har en fight med sitt eget folk som han har lett ut ur fångenskap. Han ser en fight som är på väg med Egyptens armé som jagar dem. Och han vänder sig till Gud. Och Gud talar till Mose. Och här är vad Mose säger till folket i andra Mosebok kapitel 14, vers 13. Så säger han, men Mose sa till folket, var inte rädda. Stanna bara lugnt där ni är, så ska ni få se på vilket fantastiskt sätt Herren ska rädda er idag. Det här är sista gången ni ser dessa egyptier. Herren ska strida för er och ni ska vara stilla. Då sa Herren, sluta nu upp med att ropa till mig. Och säg istället till israeliterna att gå vidare. Vet du, jag har läst det så många gånger, jag har predikat om det. Och jag älskar när Gud säger till Mose, hej, lyssna, Herren ska strida för er. Och Mose säger till Israels folk, det här är inte en fight som Gud har kallat oss till. Det här är inte en fight, vi behöver inte slåss mot farao. Vi behöver inte slåss mot varann. Gud har inte tagit oss hit för att lämna oss, utan Gud ska strida för oss. Och det kan vi sitta stilla i, det kan vi lita på. Men så säger han så här, sluta nu upp med att ropa till mig och börja gå. Vet du vad? Ibland så är det dags att veta när man har bett färdigt. Och jag är för att be. Oh, vi ber för lite, garanterat. Jag är för att be mer. Men vet du, den stora utmaningen är inte att vi ber för mycket eller att vi ber för lite. Den stora utmaningen är att vi så gärna vill stanna vid Röda havets kant och vill att Gud ska lösa det åt oss. Att Gud ska ta bort allt som är jobbigt. Att Gud ska ta bort faraos armé. Men det Gud säger, sluta upp och ropa och börja gå. Ibland måste vi förstå när det är dags att lita på Gud och börja gå.
Därför att Gud säger, lämna fighten till mig och fortsätt att göra det jag har sagt. Gud hade sagt att de skulle gå ut ur Egypten. Och nu säger han, ni behöver inte stanna här och be om någonting som jag redan har sagt. Fortsätt att gå, lämna Egypten till mig. Sluta be Gud om vad han redan har sagt. Lita på honom och gå in i allt vad han har förberett. All right, så vi sjöng en sång här. Jag vet inte om jag sjunger en hel sång tidigare. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. Den här låten kommer ifrån när jag bad teamet sjunga den. Tänk att vi har ett team som man bara kan säga, kan ni köra den här låten? Och så kan den. Som en Holy Ghost karaoke. Andra Kungaboken kapitel 6, vers 8. Så Elisa och Israels folk har en kung som heter Aram som jagar dem, försöker döda dem. Så det är så här i vers 8. En gång när kungen i Aram låg i krig med Israel och rådgjorde med sina officerare om var de skulle slå läger, nämnde han en viss plats för dem. Gudsmannen, alltså Elisa, skickade då bud till kungen i Israel för att varna honom om att närma sig just den platsen. Aramena planerar att dra samman sina trupper dit, sa han. Kungen i Israel skickade då bud till den plats som gudsmannen hade nämnt och varnade för det, så att de var på sin vakt. Gång på gång varnade Elisa kungen på samma sätt. Kungen i Aram blev bekymrad och sammankallade sina officerare. Vill ni inte tala om för mig vem det är av er som står på den israeliska kungens sida? Varje gång som de tänkte slå till så hade israelerna flyttat därför att det fanns en gudsman som hette Elisa som kunde höra vad Gud sa och som varnade Israel. Det är inte någon av oss, min herre och kung, svarade officerarna. Det är profeten Elisa i Israel. Han kan berätta för sin kung vad du viskar i din sängkammare. Gå då och ta reda på var han finns så att vi kan gripa honom, befallde kungen. Elisa i Dotan. Det var då någon som upplyste honom om. En natt skickade därför kungen en trupp med många hästar och vagnar för att omringa staden. När gudsmannen tjänare steg upp på morgonen och såg staden omringad av en armé med hästar och vagnar blev han orolig. Då ropar han, min herre, vad ska vi göra nu? Har du varit där någon gång i en situation där du går upp på morgonen och du ser runt omkring dig, kanske ett sjukdomsbesked, kanske ditt äktenskap, kanske dina barn, kanske ditt företag, kanske en pandemi, I don't know. Men när du tittar upp så ser du, jag är omringad av utmaning, jag är omringad av omöjliga saker. Det här som har omringat mig den här gången, det kommer jag inte klara. Men lyssna vad gudsmannen säger, han säger, var inte rädd. Det finns fler på våran sida än på deras, svarar Elisa. Och tjänaren tänker, är du dum eller? Har du rökt på eller? Det är bara du och jag och tusentals soldater som har omringat oss. Men lyssna vad han säger. Han säger, sedan bad Elisa, herre, öppna hans ögon så han ser. Då öppnade herren tjänarens ögon så att han kunde se hästar och vagnar av eld överallt på höjderna runt omkring Elisa. Gudsmannen säger, hej Gud, vi har ett problem. Min tjänare ser inte vad du och jag ser. Min tjänare ser bara det mänskliga. Han ser bara alla vagnar som har omringat oss, som har kommit för att gripa oss. Men du förstår, Elisa, han var inte rädd. Därför att han såg bakom de här Arams armé, bakom de som hade omringat honom, så stod det ännu en armé. Där stod det hästar och vagnar som var som om eld. Det var Guds armé. Gud hade sänt sina egna änglar. Gud hade sänt sin egen armé. Därför var Elisa inte rädd. Han var omringad av problem, men problemet var omringat av Gud. Det enda jag försöker säga dig här idag, att du kanske tror att du är omringad av problem, men min vän, Gud har omringat dina problem. Och det enda du behöver göra är att be Gud att han skulle öppna dina ögon så att du ser att problemen kanske har dig omringade, men Gud har omringat dina problem. Långt innan du kunde se det så hade Gud orkestrerat det. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. I Jesu namn. Och om du vill veta hur du ska utkämpa dina krig, dina slag, dina kamper, det du möter i livet, du utkämpar dem på det här sättet. Du säger, herre, öppna mina ögon så jag ser att du är med mig. Så jag ser att du har omringat mina problem.
Jag kanske är omringad av sjukdom, men min sjukdom är omringad av ditt helande. Jag kanske är omringad av ensamhet, men du har omringat min ensamhet med din närvaro. Jag kanske är omringad av mitt förflutna, men du har omringat mitt förflutna med din förlåtelse. Hej, jag vet inte vem det här är för ikväll i Jesu namn, men om du behöver det här, om du behöver påminna dig själv om att den kamp som du behöver för att vinna redan är vunnen, och allt du behöver göra är att lyfta upp din blick i Jesu namn för att se. Det kanske ser ut som att du är omringad, men dina problem är omringade av Gud. Come on, he may look. He may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. Come on, there, hemma, you say. He may look like I'm surrounded, but I'm surrounded. Gud, jag ber för var och en här ikväll som är omringade av saker som försöker överta dem. Herre, att du skulle lyfta deras blick och att de skulle se att du har omringat det som har omringat dem. Herre, att vi inte bara skulle se med naturliga ögon och fightas mot någonting som du har lovat och övervinna för oss. Herre, jag ber att vi skulle ha våran blick fäst på dig, Kristus Jesus, trons fullkomnare och upphovsman. Den fasta klippan som aldrig sviker, som aldrig lämnar. Som inte säger en sak och sen inte gör det. Du som säger, even though the sorrows may last through the night, the joy comes in the morning. Herre, du har omringat var och en av oss. Herre, du har sagt att endast godhet och nåd ska följa oss, ska omringa oss. Här är du som har lovat i femte Mosebok 28 att din välsignelse ska nå fram till oss och omringa oss och överta oss, Jesus. Herre, jag ber för var och en här ikväll som behöver lyfta sin blick och precis som Elisas tjänare behöver få sina ögon öppnade för att se, Gud, att du är här. Du är närvarande i varje situation. Och att du är en eld. Herre, jag ber att du skulle omringa varje situation, varje utmaning. Som du gjorde för Elisa. Att det skulle vara som vagnar av eld, Herre Jesus. Tack Gud. Tack Gud. Att du fightas för oss. Att du är den som uppehåller oss. Herre, jag ber att vi skulle ha våran fokus fäst på dig. Att våran blick skulle vara fäst på det som du har kallat oss till. Att våran fight skulle vara för de förlorade, att våran fight skulle vara för de utslagna, att våran fight skulle vara för de som inte har lärt känna dig, att det var det som skulle uppta oss, Herre. Jag vill att du ska veta att Gud, han fightades för dig, även om du inte känner honom. Han sände sin egen son ner hit till jorden. Jesus växte upp här, han kom och blev människa för att förstå hur det är att bli människa. Gud sände inte en ängel ner hit för att fixa jorden eller fixa mänskligheten. Han sände sin son. Jesus gick här i 30 år för att förstå hur det är att vara människa. När han dog för våran skull så gjorde han inte som någon som inte visste hur det är. Och som inte visste hur det är att vara ensam och vara övergiven och vara utsatt. Han dog som människa. Och när han dog så var han övergiven av alla. Men han fightades för dig. Han fightades för att få bevisa sin kärlek till dig. Du och jag, vi kan aldrig kämpa oss fram till Gud.
Så många olika religioner säger att om du bara gör det, om du skärper dig, om du böjer dig åt rätt håll, om du är snäll mot det djuret, om du bara blir lite bättre, om du anstränger dig, om du lär dig, om du skärper dig, om du bättrar dig. Förstår? Religion försöker få oss att lura oss och tro att vi kan kämpa oss till Gud, att vi kan fighta oss till Gud. Det kan vi inte. Men de goda nyheterna är att Gud har redan tagit fighten för att kunna komma till dig. Och där du är ikväll har han gjort allting som krävs för att du skulle få lära känna honom. För att du skulle kunna få dina ögon öppnade och upptäcka på samma sätt som Elisa tjänare gjorde, att Gud redan är hos dig. Du säger, var är Gud? Han är hos dig. Du kommer se honom när du välkomnar honom. Du säger, hur kan jag tro på en Gud som jag aldrig har sett? Och aldrig sett honom. Därför att när du tar emot honom så kommer han öppna dina ögon. Och du kommer inte bara se honom, du kommer också se att han har varit med dig i livet, även när du trodde att du var ensam, och han kommer vara med dig i resten av livet. Om du aldrig har tagit emot Jesus Kristus, om du aldrig har välkomnat honom, om du aldrig har fått dina ögon öppnade, då kan du få det ikväll. Jag vet att du är med som aldrig har fattat det beslutet, och det är min bön att ikväll att du skulle ge Gud den här chansen, den här möjligheten att få komma in i ditt liv. Säg ja till Jesus, säg ja till hans kärlek, säg ja till hans förlåtelse, säg ja till hans frid, säg ja till en ny start i livet där du inte behöver fightas för dig själv längre, utan det finns någon i din ringhörna som säger, jag kommer aldrig lämna dig, jag kommer aldrig överge dig. Om du vill ha det, då kan du be den här bönen med mig. Tack Jesus att du älskar mig. Jag öppnar mitt hjärta och jag tar emot din kärlek. Tack att du förlåter mig min synd och ger mig nytt liv. Tack att från och med idag är jag din och du är min. Tack Jesus att ingenting kan skilja mig från din kärlek. Öppna mina ögon så att jag kan se dig. Från och med idag, i Jesu namn. Amen. Amen. Come on, varför vi än sitter. En söndag kväll ska vi ge en stor applåd till alla de som fattar det beslutet. Come on, vi sjunger en gång till. Come on, bestäm dig den här veckan för att tro att det finns mer än vad du ser. Gud har omringat det som försöker omringa dig, Jesus. Come on, team. Fantastiskt predikan av vår pastor Andreas där hemma. Varför inte sätta upp dina händer genom en virtuell applåd på YouTube och Facebook, var du än befinner dig. Jag älskar One Hour of Power. Det känns som att vi är tillbaka på Kina Teatern eller på Trädgården där vi brukar vara, i Göteborg eller någon annanstans. Och snart är vi tillbaka. Och du var en av dem som lyfte upp din hand eller tog ett beslut i ditt hjärta på Andreas inbjudan om att släppa in Jesus i ditt liv. Så för det första, stort grattis till dig. Vi är så glada att du tog det bästa beslutet du har tagit i hela ditt liv. Och det andra vi vill säga till dig, det är att berätta för någon att idag så valde jag att låta Jesus flytta in i mitt hjärta. Vet du vad, det bästa sättet du kan göra det på är att gå in på vår hemsida hillsong.se direkt efter det här mötet. Klicka på den här knappen där det står ny i tron. Där kan du fylla i din adress om du vill, så kan vi skicka en sån här bibel helt kostnadsfritt för dig. Du kan få prata med en pastor. Vi vill be för dig, svara på frågor. På alla möjliga sätt vi kan hjälpa dig så finns vi här. At your service brukar vi säga. Till din tjänst. Vi vill hjälpa dig på alla möjliga sätt. Så come on, gör det. Gör det på en gång direkt efter det här mötet. Gå in på hillsong.se. Hej, stanna kvar med oss. På riktigt, stanna kvar, titta på mig. Vi har någonting otroligt viktigt. Någonting som jag vet kommer beröra ditt hjärta. Kolla på det här. Hej, jag heter Dalia Sale och jag är med i Youth i Hillsong Sweden. Det jag saknar mest är nog gemenskapen. Att få bygga kyrka tillsammans med andra och att få växa i sin relation med Gud tillsammans med sina vänner och med dem man ser upp till i kyrkan.
Och jag saknar till och med att vara omringad av en svettig morsbit i Kinateatern. Men något som verkligen betytt mycket för mig är summer camp och pop-up camp som vi har haft varje sommar. Jag kommer ihåg när jag och mina vänner åkte buss i 5 timmar för att komma fram till Nyhem, där hela atmosfären var helt maxad och man hörde musik från alla håll och man kände verkligen hur taggad man var på att få träffa alla sina vänner och att få se vad Gud hade att erbjuda under summer camp. Och något jag tänker tillbaka till även idag är girls session, för jag minns att jag fick öppna upp mig och gråta ut om vad jag kände, och jag minns att jag kände att jag hade fått ett nytt gudsmöte och att Gud verkligen fick fylla mig med sin frid och hopp om framtiden. Och jag tror att girls session förändrade mig, för att idag så kan jag öppna upp mig mycket mer om mina känslor än vad jag kunde innan summer camp. Jag älskar också kvällsmötena på summer camp. Jag känner verkligen hur lovsången bara fyller mitt hjärta, och man känner sig så tacksam när man ser sina vänner lyfta sina händer mot Jesus. Och det är någonting jag verkligen saknar. Ibland så kan det kännas som att det som hände på Nyhem stannade kvar där. Och alla gudsmöten stannade kvar på summer camp. Men jag har lärt mig att Guds närvaro är lika stark i mitt sovrum när jag kollar på FNL eller när jag kollar på söndagsmötena som man var under summer camp. Och det känns tryggt att veta att när allt i världen stängs ner så kommer det alltid finnas en plats som kommer vara öppen. Wow, jag vet inte det med dig, men med de här videorna där vi börjar prata lite grann om hur vi längtar efter att få träffas igen och längtar efter att fylla de där gudstjänstlokalerna igen med lovsång. Jag är blödig som jag aldrig varit förut. Marcus Akomo förra veckan och Dalia den här veckan. Dalia som är en del av vårt Stockholm Youth och allt det där som du hörde. Mitt hjärta fylls av längtan. Vet du vad, det är bara några månader bort. Who knows, summer camp kanske inte ser ut exakt som det alltid har gjort. Men du vet att vi kommer göra det. Du vet att vi kommer göra allt vi kan för att nå in i varenda ungdoms, varenda barns hjärta även den här säsongen. Och vi har aldrig varit så nära att träffa dig. Och jag älskar att det blev så här nu att vi tittar på den här saken innan vi ska samla in dagens kollekt. För jag vill läsa ett bibelord för dig medan du gör det redo och vara med i dagens kollekt. Ha kvar Dalia och hennes story lite grann i ditt huvud, så vill jag komma tillbaka till det alldeles strax. Men det står så här från andra Korinthierbrevet kapitel 9, vers 8. Lyssna. Men Gud har makt att ge er riklig nåd. Det står inte lagom nåd, riklig nåd. Och allt vad ni behöver och mer därtill, så att ni alltid med glädje kan ge, lyssna vad det står i Bibeln, stora gåvor till allt gott som görs. Det står inte lagom gåvor, det står lite, det står stora gåvor. Egentligen vad det här bibelordet säger är att vi är välsignade för att vara någon annan människas välsignelse, så vi kan ge stora gåvor till allt som görs. Nu är det ganska länge sedan jag gick i skolan, men jag kommer ihåg att det fanns ett ord där som heter presens. Alltså det är någonting som händer i nutid. Det jag älskar med våra kyrka, att vi behöver inte bara blicka tillbaka på vad Gud har gjort, utan vi kan prata om vad som görs här och nu. Jag pratade med Petrus, vår ungdomspastor i City, i fredagskväll. Fick ett sms förra fredagskvällen och den här fredagskvällen när vi har börjat så här långsamt öppna upp för högstadiet och gymnasiet, för att Folkhälsomyndigheten och regeringen rekommenderar ungdomar att få börja träffas igen. Och berätta om att den där första lovsången när de körde igång på det där stället som vi hyrde i City, så var det lite avvaktande och du vet, så in i den första refrängen, men så var det någon som bestämde sig för att ta ett kliv upp och lyfta upp händerna, lovsång, och hela rummet fylldes av Guds närvaro. Och jag ryser när jag pratar om det, för det är precis det som görs, inte bara gjorts i våran kyrka, som görs i våran kyrka. Och det är därför du och jag är med och ger, eller hur? För att fler människor, precis som Dalia, ska få sitt liv förvandlat genom det Jesus gör i våran kyrka, så vi kan sträcka ut tältpinnarna och göra allt det som Gud har tänkt att våran kyrka ska göra. Därför känner jag mig frimodig att utmana dig och mig att vara med och ge stora gåvor
Stora gåvor, det är precis det vi säger. Rakt in i Guds hus. För Guds hus har aldrig behövt så mycket som det behövs just nu. Du kan använda swish-numret här under mig. Om du känner att du vill vara med i dagens kollekt. Om du inte kan liksom bryta sändningen och sånt där, så kan du se på swish-numret i slutet också. Då kommer du komma upp igen och så kan du vara med och ge. Men låt mig få be för dig. Fader, jag tackar dig för att du är en sån god Gud, Herre. Som välsignar oss, Herre. Som bara överöser oss, precis som Bibeln sa, med riklig nåd. Jag ber att du skulle överösa människor med riklig nåd och påminna dem om att de är välsignade för att vara någon annan människas välsignelse. Välsigna varenda gladgivare. I Jesu namn vi ber. Amen. Amen. Okej. Okay. Hej, här kommer de bästa nyheterna på hela veckan. Titta på det här. Imorgon startar vi Night School och vi gör det med Open House, ett perfekt tillfälle för dig att få ett provsmak på det som ligger framför i alla våra kurser. Night School är för dig som vill investera och få utvecklas inom olika områden i ditt liv. Du kan välja mellan Alpha, lägg grunden i din tro. Marriage Course, investera i ert äktenskap och se det växa och blomstra. Bibelkurs, gå djupare i din personliga tro och se den växa när vi utforskar Bibeln och Jesu liv och tjänst. Financial Freedom, bibliska och praktiska steg för att ta din ekonomi till en ny nivå. En stora systers hemligheter, för dig som är ung kvinna och vill förstå din kallelse, växa din självbild och forma din framtid. Låter det som något för dig? Gå in på hillsong.se för att få veta mer. Wow. Jag älskar den här säsongen som vi är inne i, februari månad. Hej, det är Vision Sunday idag, det vet du, eller hur? Om liksom, du inte vet det, så har du bott under sten sista veckan. Men om du får som du hörde det och inte varit med på Vision Sunday, hörde visionen från vår pastor Brian och Bobby Houston, det som vi gjorde i morse, får jag starkt rekommendera dig och uppmuntra dig att gå in på vår hemsida hillsong.se direkt efter det här mötet eller någon gång i veckan och ta del av vår globala vision. Men det jag älskar med februari månad, att nästa vecka och nästa söndag så har vi vår lokala Heart and Soul Sunday som kommer att vara sprängfylld med vision för vårt land här i Sverige. Vi har lyssnat på våra pastor Andreas och Lina och lyssnat på många spännande nyheter som vi har för våran kyrka, och aldrig har kyrkan varit viktigare, precis som jag sa, än vad den är just nu, tror jag. Och därför är det viktigt att vi som kyrka är också enade i våran vision och vart vi är på väg, och jag kan lova dig att vi har mycket vision. Så hej, missa inte nästa söndag, Heart and Soul Sunday. Heart and Soul Sunday. Night School startar imorgon. Night School startar imorgon. Jag inser att på ett sätt så har vi aldrig haft så mycket tid som vi har just nu. Därför det är liksom gymmen stänger vid 20.00, restaurangerna stänger. Det finns, du vet, så här, det är som en död stad i Stockholm City där jag bor i alla fall 2015. Därför är Night School grymt för dig. Vi har liksom satt ett smörgåsbord ihop av olika kurser man kan gå. Kanske du som är ny i tron och responderat Andreas bön precis. Du ska gå våran alfakurs för dig som är ny i tro med Jesus. Eller gå våran bibelkurs Evening College. Eller gå våran äktenskapskurs. Jag och min fru ska gå den. Och massor med par vet jag som ska starta den. Imorgon våran Financial Freedom för dig som vill bygga liksom inte bara andliga muskler utan ekonomiska muskler. Och bestämmer dig för att vara en välsignelse som kommer göra skillnad. Inte bara ditt liv utan genom våran kyrka. Well, allt det där har vi samlat på hillsong.se. Det startar imorgon. Men det är inte för sent att anmäla sig. Men du behöver anmäla dig. Start imorgon. Gå in på hillsong.se. Amen. That's it. Vi är klara. Vet du vad jag älskar, Jessica? Det här är Jessica Jelin. Nybliven mamma. Nybliven mamma som är från ett Göteborgs campus. Vet du vad jag älskar med One Arrow Power? Då brukar man få önska låtar back in the day. Ska du ihåg det? Jag har själv varit på andra liksom sidan när Andreas har tittat på en och sagt vi kör den här sången, och man bara okej. Men får man önska låtar? Jag vet inte, det är tv och allt. Men jag tänker vi kan köra en sång till, eller hur? Och vet du vilken sång jag önskar? Relentless med Danny. Relentless med Danny. Kom igen. Alltså, kan vi Relentless, eller?
Kan vi, du kan väcka Danny 3 på natten, han kan relentless. Däremot Tobias Gard är lite tveksam för. Fader, vi tackar dig för den här veckan. Tack för One Hour of Power. Tack för Vision Sunday. Tack för Heart and Soul nästa vecka. Tack för ditt ansikte vänt mot oss, att vi får gå härifrån som bättre människor. I Jesu namn vi ber och allt folket sa. Amen. Ha en bra vecka. Här kommer Relentless. Gud välsigne dig. Salvation sounds a new beginning, as distant hearts begin believing. Redemption speed is unrelenting. Your love goes on. Your love goes on. With the world of heaven. Pour your spirit out, pour your spirit out.